Hallå där. Ja, det känns som jag skulle ha vunnit på tips eller V75. Problemet är att jag inte spelar. Vinsten, den består i en gammal banankartong med dammiga VCR-band. Jag lyckades renovera och digitalisera ett par av dem och ett av dem är det som vi ska se nu. Det är Trafikmagasinets första sändning utomhus skulle jag vilja säga när vi lämnade studion. Vi sände med OB-buss ifrån Orsambaden i Leksand. Snart 50 år sedan alltså, och det syns både på de medverkande och på bilarna. Lilla Malin, min lilla Malin var 5 år då när hon provsitter barnstolar. Idag närmar hon sig det 50, fast det vill inte hon veta om. Jörg Hansson, han firade sin 91:a födelsedag här i augusti 24. Och bilarna märks det väl också på att det har gått några år. Undantaget då skulle jag vilja säga den här Citroengen som vi har med. Citroen CX som faktiskt var så långt före sin tid så den skulle nästan platsa ute på vägarna idag. Nog pratat, nu ska vi titta på det här som jag vill säga klassiska eller snudd på unika. Unik är ett slitet ord men i det här fallet tycker jag man kan använda det. Det är ett program som jag inte har sett sedan vi spelade in det och sände det på försommaren 1980. Nu kör vi! Välkomna till Trafikmagasinets semesterspecial, 45 minuter med tips inför industrisemestern. Ja, så här ser en modern husvagn ut år 1980. Inte är det väl undra på att fler och fler, främst familjer, väljer husvagnen som semesterform. Och om husvagnar ska det handla i det här programmet. Vi är också på en campingplats på Orsambadens camping i Leksand, en av flera trestjärniga campingplatser här vid Siljan. Här pustar man just nu ut efter midsommarrusningen och förbereder invasionen av semesterfolket. Men det är inte bara husvagnar det ska handla om. Vi ska bland mycket annat presentera en unik karta som säger vilka vägar vi inte ska åka under industrisemestern. Det är för att slippa sitta i köer. Varannan timme inträffar i Västtyskland en olycka med svenskar inblandade. Vi ska berätta hur man undviker farorna. Men innan en resa kan börja är det mycket som ska planeras, inte minst när det gäller bilen. Och så här summerar Christer Glänning och Staffan Husar. Ja Christer, vad ska man ha med sig nu när man ger sig ut i semestertrafiken? Ja, bland det viktigaste tycker jag är att du har med dig en instruktionsbok så du vet var du hittar små detaljer på bilen som kan markera längs vägen. Dessutom tycker jag det är viktigt att man har med sig försäkringsbrevet. För här har du nummer på din försäkring. Och där ska du givetvis se till att du har en räddningsförsäkring om något händer. Så du kan få en bärgning till ett vettigt pris. Om man åker utomlands då, det gröna kortet? Ja, det behövs ju i princip inte nu mera. Men visst är det bra att ha med. Där har du översättningar, där har du försäkringsnummer och det är enklare helt enkelt. Ett sånt här grönt försäkringskort, det får man hos försäkringsbolaget? Det får du det, ja. Det är inga problem att ta ut. Övrig utrustning då när man ger sig ut på en lång resa, hur mycket behöver man egentligen ha med sig? Ja, vi ska väl glömma det där med att proppa hela bilen full av en massa prylar. Du ska ju i alla fall själv och din familj ska ju kunna åka på ett vettigt sätt utan att ha med sig allt för mycket grejs. Men en del små prylar behöver man med sig om något skulle hända. För att det kan ju hända att du kan fixa eller du kanske har någon längs vägen som kan hjälpa dig. Och då är det bra att ha prylar med till lagom mängd. En förbandslåda tycker jag definitivt man ska ha med. Kanske kan du inte ge någon jättehjälp längs vägen om något skulle hända, men det, du kanske har behov för småblessyrer på dig eller ungarna, plåster och liknande. Andra grejer då? Ja, verktyg i en begränsad mängd. Ingen jätteuppsättning. Lite lagom, några skruvmejslar, kanske ett par skiftnycklar, möjligen några fasta nycklar. En hammare är bra att ha. Och det är bra att ha en rulletejp och en ståltrådrulle.
Hammaren kan du använda för campingbruk, slå ner tältpinnar, ståltråden går åt dig om du behöver laga någonting, även som inte handlar om bilen. Och det där räcker att ha med sig. Mer behöver du inte ha. Ett fällkors bör du förstås ha. Sen kan man ju diskutera om man ska ha reservdunk. Det finns ju gott om nattöppna stationer även om du måste ha tior med dig. Och det kanske inte är så roligt att ha en reservdunk bland semesterbagaget. Boxelina, ja, gammal regel. Ju äldre bilen är, ju bättre boxelina behövs den. Så den här bilen behövs en boxelina? Kanske det. Sen får du stuva in de här prylarna på ett rätt sätt. Stuva längs kanterna. Finns plats bakom reservhjulet uppe vid hjulhusen, då blir det av med de här grejerna och det tar inte plats för semesterbagaget. Ja, och när vi är packat klart, då sätter vi oss i bilen och kör och glömmer kanske rent av bort barna där bak som vi tror sitter trygga. Men olycksrisken bak, den är faktiskt lika stor som fram. I synnerhet om man då som femåring vuxit ur den bakåtvända barnstolen och är för liten för vuxenbältet. Vi ska visa några exempel vad man kan göra i den här situationen för femåringar och äldre. Det här är en framåtvänd barnstol som barnet sitter i. Och här sitter bältet, vuxenbältet, som håller fast både stol och barn. En lösning som kostar 325 kronor. Den är lätt, men den är utrymmeskrävande. I synnerhet om man då har flera barn förstås. Vanligare är då bälteskudden. Volvos bidrag har vi visat tidigare. Den här kommer från Klippan. Den här ifrån Hylte. Och med den kan alltså redan femåringen använda vuxenbältet som vi ska ge exempel på här. Här sitter bältet i speciella hack, urtag i kudden. Det gör att det kommer rätt över barnets kropp och alltså blir helt ofarligt. Gör att barnet sitter säkert. Malin, du har prövat de här olika kuddarna nu i rätt många mil när vi har varit ute och åkt. Vad tycker du om dem? Bra. Varför det då? Jo, för man ser fram bättre och man ser vad det händer också. Man ser vad som händer utanför bilen menar du, ut genom fönstren? Mm. Man kommer upp och kan följa med bättre. 125-150 kronor kostar de här kuddarna kan vi tillägga. Här har vi ett överdrag, ett färggrant överdrag på stolen framför. Vad har du för någonting här, Malin? Böcker och massor med leksaker. Det är böcker och leksaker av olika slag. Kassetter, pennor, allt möjligt som man kan ha för att fördriva tiden med. Det här är Trafikmagasinets förslag hur man kan fördriva långa timmar i bilen. En stuvbit räckte för att sy till det här och kardborrband håller fast det i sidorna. En enkel och praktisk lösning. Ja, det här med semesterbagage på taket, det är inte så lätt som många tror. Det är inte bara att använda vilket takräck som helst. Eller hur, Georg Hansson från Trafiksäkerhetsverket i Karlstad? Nej, det är riktigt. När det gäller lasten på, för det första, så ta reda på hur mycket ni får lasta på respektive biltak. Det är som regel inte mer än 7500 kilo som max. Och sen grejerna som man här, inte ska använda. Det här duger inte långt. Nej, och inte den här bläckfisken heller. Det är sånt som vi kan lägga där. Takräcket måste ju sitta ordentligt fast. Och det gör ju det här. Det ska vara ett stabilt takräcke. Men det räcker inte med det. Vi har bestämmelser om hur lasten ska vara surrad också. Ja, det är riktigt. Och det här är ju den vanligaste surrningen, att man surrar både i längled och på tvären. Och har man den här surrningen, då säger bestämmelserna idag att varje sån här del ska ta upp den dubbla lastvikten. Det vill säga, väger lådan 50 kilo i det här fallet, så ska varje sån här del ta upp 100 kilo. Det är ganska mycket. Ja, då måste det till såna här domningar. Det här är ett exempel på en väldigt bra fastsättning. Det är Malmöfirman Spanset som har tillverkat de här och de kostar ungefär en femtilapp styck. Och har man inte surrat lasten så här bra och har ett så här stabilt takräcke, ja då kan det gå så här. Vi har fått flera frågor till Trafikmagasinet om hur medicin påverkar reaktionsförmågan i samband med bilkörning.
Svaret, ja, det är tyvärr inte så enkelt att ge. Bland receptfria mediciner är det bara åksjukemedlet Glanil som utanpå varnar för bilkörning. Men också en tablett mot förkylning eller värk kan sänka vakenhetsgraden så pass att man bör korta av dagsetapperna eller om möjligt lämna över ratten till någon annan. Här gäller det att känna efter själv. Det gäller inte bara magnesyl utan alla tabletter av samma art. Mediciner som doktorn skriver ut då? Ja, här är tipset att helt enkelt fråga läkaren själv. För läkarna är faktiskt skyldiga att informera om biverkningar, till exempel om det är olämpligt att köra bil. Alkoholregler utomlands har vi också fått flera frågor om. Och svaret? Ja, det är att i Östeuropa, där är man hårdast, där är gränsen noll. Redan en lättöl betyder att man kan straffas för rattonykterhet. I övriga Västeuropa är reglerna ungefär som här hemma i Sverige. Man ska alltså inte förledas att tro att man utomlands både kan dricka och köra bil. Vad man också bör hålla i minnet är att försäkringen slutar att gälla om man blir sjuk eller skadas och det visar sig att man har varit alkoholpåverkad. Det här kan Börje Brandt förklara. Börje Brandt som är chef för SOS-centralen i Köpenhamn, SOS International, som organiserar hjälp till alla svenskar som förolyckas utomlands. Det är alltså så att om jag har varit alkoholpåverkad och drabbas av en olycka, då får jag ingen hjälp. Nej, då får vi avböja fallet på försäkringens vägnar. Det innebär att jag får, vad kan jag få för hjälp då då? Ja, visst kan vi hjälpa, men då blir det för din räkning. Och då fordrar vi in en betalningsgaranti av något sätt innan vi sätter igång att hjälpa. Det kan bli rätt stora pengar då? Det kan det. Att ta hem en bil från södra Europa till Sverige kostar väl idag någonting på 28 000 svenska kronor. Och sedan beror det på om du har blivit skadad i en olycka och i ambulansflyg då enda alternativ. Ja, då kan det röra sig om 30-40 000 svenska kronor. Det är alltså avsevärda pengar det rör sig om? Det är det. Börje Brandt har i första hand kommit hit för att förklara några dystra siffror som Trafikmagasinet kan presentera. Nämligen att varannan timme, dygnet runt under juli, så får en svensk familj sin semester förstörd i form av olyckor i Västtyskland. Alltså 12 olyckor per dygn med svenskar på västtyska vägar. Det här visar en kartläggning som vi har gjort. Det är den första som har gjorts för övrigt. Det har vi gjort tillsammans med SOS International. SOS ägs av de nordiska försäkringsbolagen och förmedlar hjälp till svenskar utomlands. I det här materialet som omfattar totalt omkring 1000 olyckor i Västtyskland så framgår också när olycksrisken är som störst. 8 av 10 olyckor sker under semesterns första och sista dagar. Hur kan man förklara det här, Börje? Ja, egentligen är det väl ganska naturligt. De flesta nordiska turister planerar väl semestern på det sättet att de första 2 och de sista 2 dagarna gör man de långa dagsetapperna för att ta sig fram till semesterorten eller till bostaden efter semestern. Och då pressar man sig själv och bilen för hårt och så händer olyckorna då. Man är stressad? Man är stressad helt enkelt, ja. För första gången så kan vi också visa var olycksrisken är som störst. Att det sker många olyckor med svenskar i just Västtyskland kan bero på att många använder tyska motorvägarna som en racerbana för att snabbt nå till sydliga länder. Var då olycksrisken är störst? Jo, det är här på Europaväg 4 mellan Hannover och Kassel. Här är olyckor med svenskar så vanliga att folk i trakten kallar E4 för Schwedenweg, alltså Sverigevägen. Börje, varför är det just här som olyckorna sker? Ja, vi har en teori om att då har man åkt lite grann för långt utan att vila. Många förare gör det felet att de tror att de kan åka 60-70 mil utan pauser. Och det går alltså inte. Och detsamma gäller för bilen. Man måste ut. Vi säger vanligtvis när man har åkt 30 mil eller någonting sådär. Jogga lite, ta sig lite kaffe och sådär. Och om man inte gör det och kommer ner på de krokiga vägarna, just i de trakterna, då händer olyckorna. Mm. Vad är det för form av olyckor? Ja, det är dels kollision och dikeskörning och sådär. Men också många motorhaverier händer det på de vägarna där. Också att föraren blir sjuk plötsligt då? Också det, ja. Mm.
Men vad är det då vi kan lära oss av det här, Börje? Det är ju en väldigt dyster statistik. Vad är det vi slarvar med som bilister? Är vi helt enkelt dåliga bilförare, vi svenskar? Nej, det vill jag inte påstå. Men jag tror att det vanliga är att i våra hemländer är vi numera vana vid fartbegränsningar. Och det finns inte på tyska vägarna. Och då är det väl i och för sig ganska naturligt att man vill försöka en gång emellan att åka så fort det går. Och om man inte är van vid det, och bilen heller inte, ja, så händer olyckorna ganska snabbt. En polis i Hamburg sa till mig en gång att vi svenskar och nordiska bilister, vi kanske till och med är överbeskyddade av olika regler, fartgränser och så vidare. Och när hastigheten blir fri, ja, då fungerar inte vårt omdöme och vår hänsyn. Ligger det någonting i det, tror du? Jag tror det ligger ganska mycket i detta, att man blir lite oförsiktig när man har chansen att vara det. Det är alltså mycket som kan hända under semestern, mycket som kan förstöra semestern. Bättre planering behövs och det är mycket man kan göra. Jag vet att en sån liten detalj som husvagnar och reservhjul på husvagnar, det är sånt som ni ofta kommer i kontakt med. Ja, det har visat sig att ganska många med husvagnar åker ut utan reservhjul. Och de är nästan omöjliga att få tag i på kontinenten. Och då ger det ju en försening för bilisten att avvakta att vi sänder fram reservdelar från Danmark eller Sverige. En liten enkel sak som man kan spara flera semesterdagar på. Visst. Men det finns mer också som man kan göra innan man åker. Ska vi ta och summera några tips här som kan vara bra att tänka på? Då vill jag säga först, där det gäller föraren, att ganska många olyckor tror jag beror på att föraren inte är tillräckligt utvilad då han ger sig iväg. Många har mycket att göra på sitt jobb sista dagen och då rusar de iväg och ska åka långt söderut och då kan det ge olyckor. Det är föraren, bilen, vad kan man göra där? Där det gäller bilen så är det ju också väsentligt att bilen är i ett bra skick innan man ger sig iväg. Man måste alltså ta den på service innan man ger sig ut. Och sedan när man är ute och åker, då är det många som missar detta med att kolla olja och vatten. Man ska göra det egentligen varje gång man får bensin påfylld. Om man har en gammal bil, ska man överhuvudtaget åka söderut då, eller bör det vara en modernare bil? Det är klart att risken är större för de gamla bilarna, va? Och då måste man alltså ta det extra försiktigt. Men då finns ni i Köpenhamn i varje fall om något händer. Det gör vi, men jag skulle tro att statistiken här kan bli mycket bättre om man följer dessa enkla råden. Men händer olyckan, då gäller det först att ta sig fram till ett märkesverkstad och sedan ringa oss i Köpenhamn och då sitter vi där och hjälper till på försäkringens vägnar. Då förmedlar ni hjälpen och telefonnumret till SOS, ja, det hittar man i försäkringshandlingarna. Det är bara att hoppas att vi ska slippa ta kontakt med er så ofta. Men räddningen finns alltså i Köpenhamn. Det gör det. Jag tackar dig, Börje, för att du ville komma hit. Jag blir stående längs vägen, det är väl något som har drabbat de flesta av oss någon gång i alla fall. Och vad gör man då i den situationen? Ja, så här kan det se ut när man är ute på semesterturen. Ett tjuvstopp helt plötsligt. Och det är inte så ovanligt. Det handlar framförallt om att man har slarvat med att göra en förberedande service på bilen. När du ska ut på en semesterfärd så måste ju bilen vara i ordentlig trim. Du färdas i ovana trafikmiljöer med hårdare rytm. Du har bilen helt lastad. Den får helt enkelt jobba mera. Och det är därför vi måste kolla innan vi gör oss iväg. Den vanligaste anledningen till stopp efter vägen är helt enkelt att man glömt fylla bensin. Tanken är tom. Därnäst kommer den brustna fläktremmen. Fläktremmen är en nödvändighet för att bilen ska fungera. Inte alltid är montering av den nya remmen så enkel. Det kan till och med behövas rostlösande spray eller några ordentliga hammarslag innan muttrarna lossnar och generatorn går att fälla undan så att den nya remmen kan sättas på plats. Men det finns över 400 olika remstorlekar och bara en passar till varje bil. Reservrem bör man alltså helst ta med sig. Remmen ska spännas så att den kan tryckas ner ungefär 1 centimeter. Om fläktremmen är för lös, ja, då händer det här. Generatorn slirar och remmen brister.
Skulle det vara så illa att man inte har någon fläktrem med i reserv, ja då duger faktiskt en damstrumpa som fläktrem. Åtminstone till den närmaste bensinstation eller verkstad. Om man kan köra sin bil utan fläktrem, ja det beror på vilket aggregat som remmen driver. Titta vad bilens instruktionsbok säger. Att köra utan fläktrem kan på vissa bilmodeller leda till dyrbara reparationer. Ja, det här är en vettig grej att ta till om man skulle få punktering. Det kan ju vara besvärligt att få av hjulbultarna med originalverktygen. Och då kan man faktiskt laga en punktering med den här däcksprayen. Den här burken innehåller ett skum. Och det här skummet är tätar punkteringen. Cirka 30 kronor kostar en sån här flaska att ha med sig som reserv. Det är sån avkoppling att köra bil. Ja, det hör man ibland. Och visst är det det, men bilkörning timme efter timme är också ett hårt jobb som kräver en rent otrolig koncentration. Och efter några timmar så kan avkopplingen ha förbytts i irritation. Är du med dig? Är du dålig? Vad är det med dig? Är du dålig? Nej, jag är inte dålig. Jag bara töjer lite på benen och sträcker på kroppen för att jag har kört för långt utan att ta någon paus. Ja, jag har, känner spänningar i kroppen också. Hur gör man då för att klara av sig sådana grejer? Mm. Ja, det bästa är att gå ut och ta en ordentlig nypa luft så att musklerna får syre igen. Vi tar oss, vill du veta hur? Ja, gärna. Pröva då. Långsamt och segt tar du en gäspsträckning sådär. Och så kan du knäppa händerna och lägga dem på nacken. Så kan du röra lite på armbågarna ut och in. Och ta i lite bra. Och sådär. Och så sträcker du upp igen då. Lite grann så. Alltså. Och så tar du ner. Och rör lite på axlarna och skakar runt lite så. Precis vad jag behövde, kände jag. För jag hade så spänningar i nacken när jag körde. Ja, men det kan ju regna så man inte vill gå ut då. Vad gör man då? Ja, då kan du vara precis där du är. Och koncentrera dig på att slappna av en stund. I en sån där minipaus. Minipaus, vad är det för någonting? Ja, du kan pröva. Vill du känna efter? Ja, gärna. Istället för att koncentrera dig på bilkörningen så koncentrerar du dig på att slappna av i hela kroppen. Ge efter för den trötthet som du känner. Lägg ner armarna i knät en stund. Sitt upp ordentligt så du känner att du har ett bra stöd för ryggen. Släpp i benen. Och sen ger du efter en stund för tröttheten. Slappnar av i fötterna. I benen. I armar. Axlar. Nacke. Gör dina armar så tunga som möjligt. Och så andas du några lugna och djupa andetag. Är lite stilla ett ögonblick. Innan du letar rätt på armar och ben igen. Och det kan du göra genom att ta ett djupt andetag till. Och så sen börjar du och röra lite på fingrarna, handlederna, armbågslederna. Sträck lite på armarna och så går du upp i en sån där riktigt skön morgonsträckning så gott som det går här i bilen. Och sträck ordentligt och håll kvar lite. Ja, och så rör lite på axlarna också då. Sådär. Är det lite piggare nu? Ja, känns redan bättre tycker jag. Ja, något stort gymnastikprogram, det behövs inte. Minipaus är lösenordet. Och det var vår Bengt Jonasson som hade haft turen att träffa sjukgymnasten Bibi Westin vid vägkanten. Att det blir trångt på vägarna under juli, det vet vi. Men för första gången så kan vi tillsammans med Vägverket också tala om exakt på vilka vägar som det blir mest problem. Där man alltså kan få räkna med att stå väldigt länge i köer. Vi kopplar över till Falustudion och Vägverkets Tommy Johansson. Vad vi presenterar här från Vägverket för första gången, det är de vägarna där vi under sommartid har den största trafikbelastningen. Vi har plockat fram de vägavsnitt längre än 10 mil. Som då kommer att bli besvärliga under hela sommaren. Om vi
titta på kartan bakom mig här och börjar norrifrån så ser vi att det är vid Sundsvall som problemen kanske börjar på E4. Sen har vi ner till Stockholm. Vi har riksväg 70 mellan Enköping upp mot Siljanstrakten. Går vi sen söderut så ser vi att det är de stora vägarna som vi har fått en markerade på den här kartan. Vi har E3 mellan Göteborg och Stockholm. Vi har E4 mellan Stockholm ner till Helsingborg. Och E6 upp från Malmö upp till norr om Göteborg. Men återigen, vad vi då har tagit upp här är de längre sammanhängande sträckorna. Och det betyder att det kan finnas lokala avsnitt där vi kommer att ha problem under sommartid. Vi kan nämna Ölandsbron som ett exempel och båda öst- och västkusten med de här vägarna till bad- och rekreationsområden. Ja, vi vet alltså vilka vägar som kommer att ha mycket trafik, men vet vi hur vi ska åka för att slippa sitta i köer? Ja, det finns alternativvägar. De kanske inte är så väldigt många, men det finns trots allt alternativvägar i Sverige här. Och om vi som exempel tittar på södra Sverige så kan vi se här att vi har markerat på kartan en väg mellan Mjölby, Tranås, Växjö ner till Malmö. Det finns en annan väg då från Kalmar över Växjö, Värnamo upp till Borås. Och det finns den gamla välkända vägen Nissastigen mellan Jönköping och Halmstad. Och det här är alternativ till de hårdast belastade vägarna. Men det är exempel på alternativ och jag tror att man med en kartbok och lite fantasi och lite tid kan hitta andra vägar som är intressant och miljösynpunkt och är acceptabla ur framkomlighetssynpunkt. Vi har ett vägnät som till 50% är belagt och det kan man utnyttja, men då ska man vara medveten om att vägstandarden är sämre än på de mer trafikerade vägarna och man ska ha god tid på sig när man åker. När det är som mest trafik då brukar det också vara mycket vägarbeten på gång och i år är det väl inget undantag, eller hur? Nej, det är inget undantag i år och det kan nästan inte vara en undantag heller. Därför att mycket av de här vägarbetena kan bara bedrivas sommartid. Så vi har, och vi måste vara på vägen för att göra någonting åt den. Sen dessutom har det i år komplicerats ytterligare av den arbetskonflikten vi hade. Det har inneburit att i vanliga fall så är vi klara till midsommar med våra linjemålningar. Men det kommer vi, har vi inte varit i år nu, utan vi kommer att bli senare än så. Och det kommer att besvära trafikanterna. Och vi har dessutom mycket beläggningsarbeten på gång. Vi har en del beläggningsarbeten som pågår just på de här mer trafikerade vägarna som vi visade tidigare. Som exempel då mellan Stockholm och Uppsala på E4 och mellan Helsingborg och Laholm på E6. Och det kommer att vålla en del problem. Tack Tommy Johansson, Vägverket. Sen i fjol så har vi fått en ny Europaväg i Sverige. Om kartboken fortfarande säger riksväg 15 så är det fel. Nu heter riks 15 E66, vår Europaväg längs ostkusten. En väg med bra standard förresten, det kan vi intyga. Vi körde där själva häromdagen. Vi vet att många är på väg utomlands så här års. Det har vi fått fram genom rapporter från rederier och resebyråer. Och därför har vi själva åkt de mest trafikerade vägarna ner genom Europa för att kunna ge en färsk bild av vad som verkligen väntar. Ja, i Västtyskland som besöks av många och av ännu fler används som ett genomfartsland, där väntar fler vägarbeten och köer än i fjol. Många stora vägarbeten är på gång längs Europavägarna och därtill så sammanfaller industrisemesterstarten hos oss med flera andra länder och delstater i Tyskland. Väntan i köer, det blir det speciellt i hög grad mellan Lübeck och Hamburg, vid Göttingen och på båda sidor om Nürnberg. Räkna med att bensinkostnaderna tär hårt på semesterkassan för utlandsresan. Nästan alla länder i Europa har dyrare drivmedel än vad vi har här hemma. I Danmark kostar en liter 99-oktanig bensin 4,80 och det blir ungefär 4 svenska kronor det. Glöm vad kartboken hemifrån betecknar som Europavägar ner genom kontinenten. Många länder har inte satt ut e-märkning utan använder egna sifferbeteckningar. Ett tips är att köpa en karta för varje land och använda den inhemska märkningen. Köer, det blir det som sagt, och då gäller det att ha tankat i tid. Bensinstopp längs motorvägen kan räknas som vårdslöshet utomlands. En bild från tysk motorväg. 130 km i timmen är bara ett förslag för att spara bensin. Farten på tyska motorvägar är fortfarande fri
Om man inte har husvagn förstås, då får man köra högst 80. En rätt inställd backspegel är en självklarhet i Tyskland. Den som kör om dig kommer inte sällan i farter som ligger över 200 km i timmen. Men trots fri fart så har västtyska polisen ändå tätt mellan fartkontrollerna, nämligen vid vägarbeten där man stenhårt kräver att fartgränserna ska följas. Fortkörning i Tyskland kostar flera hundra som ska betalas direkt på platsen. Längs motorvägarna i Europa är det tätt med hjälptelefonerna. Telefonisterna förstår engelska och i vissa fall också svenska. Åt vilket håll närmaste telefon är, ja, det berättar vägstolparna som här i Västtyskland. En svart pil pekar mot närmaste telefon, dit är det högst 1 kilometer att gå. I Danmark står det svarta siffror på kantstolparna. Också det är en service åt trafikanterna. Siffrorna visar avståndet till nästa större tätort. Också i Sverige har vi ju liknande kantstolpar, men de ger varken besked om närmaste larmtelefon eller avståndet till nästa ort. Pierre, förbered betalning. Mellan 2 och 4 kronor milen extra kostar det att köra på franska och italienska motorvägar. Vägtull som ska betalas kontant, ofta till automater som bara tar emot mynt. I Österrike heter avgiften Maut och gäller motorvägar i Alperna. Men oavsett namnet så får man räkna med några hundralappar extra för att åka på de här vägarna. Vinterväg i juni. Häftiga åskväder med hagel ger blixthalka, något som är speciellt vanligt i alpländerna. De flesta problemen för turistsvenskarna finns i Tyskland. Trafikmagasinet ger därför tips och information i den tyska radion. Skyltar längs vägen talar om var på radioskalan servicen finns. Tyska radion sänder dygnet runt trafikinformation med tips om hur man undviker problem. Skyltar längs vägen talar om var på radioskalan den här servicen finns. Veckosluten i juli har Trafikmagasinet en reporter i Hamburg som ger information på svenska i den tyska radion. Om bilisterna plötsligt slutar köra om och lägger sig på en rad i högerfilen, ja, då kan det bero på att radion har varnat för en spökbilist. En bil som kommer upp på fel sida och kör mot trafiken. Det händer upp till 3 gånger per dygn på tyska motorvägar. Med husvagn på släp så kan färjeresan bli dyr. Jämför de olika linjerna och kolla hur rabatterna varierar. Här finns det faktiskt hundralappar att spara när man väljer rätt linje. Nytt i sommar, en daglig färja mellan Kalmar och Bornholm. Och det gör Bornholm till knutpunkt med färjor till både Danmark, Västtyskland och DDR. Släck ljuset vid gränsen. Tänt halvljus på dagen väcker enbart irritation utomlands och kan till och med leda till böter i Västtyskland. Ja, det var våra tips inför utlandsresande. Inte på något sätt någon fullständig katalog, bara några exempel. Men vad är det här? En lastbil i diket. Det ryker om den. Den kanske brinner. Det är bäst att stanna och kolla läget här. Vad är det? Sitter inte någon i också? Det kanske är någon som är skadad. Det gäller att hjälpa till här. Ja visst, här sitter ju killen över ratten. Ut med honom fort och, hur var det? Framstupa sidoläge, va? Det kan väl knappast göras bättre än så här. Och ändå är det alldeles fel. Titta på den orangea skylten på lastbilen. Den skvallrar om att jag gör helt fel här. Här handlar det om farligt gods. Springa ut på det här viset kan betyda att jag drar i med livsfarliga ångor ifrån den här farliga lasten på bilen. Det här är fullständigt galet att göra. Så här ska det istället gå till. Ser du lastbilen med den orangea skylten? Det ryker och bolmar om den, det behöver inte alls vara brand. Stäng av så du inte får in farliga gaser. Stäng fönstren. Varningsblinkerna är på. Vänta till nästa trafikant kommer. Ut och varna honom eller henne och gör de uppmärksamma på att här är ett fordon med farlig last. Se till att tillkalla den som kan det här bättre än du själv. Du har fått varningen genom den orangea skylten. Medtrafikanten här, han får åka och hämta hjälp. Brandkår, polis, de som kan det. Under tiden så får du varna andra trafikanter ut med en varningstriangel. Men gå absolut inte fram. Det kan vara betydligt farligare än det ser ut. Ja, en sån här skylt hade lastbilen, en skylt utan sifferbeteckningar, och det skulle man ju kunna tro att då är det ingen farlig last ombord. Nej, så är det inte alls. Det här är i allra högsta grad en varning. Det är inte alls bara någon trevlig orange färgklick.
Men den där varningsskylten för farligt gods, den kan också se ut så här. Den kan ha de här sifferbeteckningarna. Men det är ingenting som vi privatbilister behöver lära oss. Det här sifferbeteckningen är bara en upplysning för räddningspersonal från polis, brandkår och så vidare. Men så fort vi får se en sån här skylt, vare sig den har siffror eller är blank, då ska vi akta oss. Det här är alltså en bil som har farligt gods helt enkelt. Mer än någonsin håller husvagnen på att bli ett alternativ. Bilen har man ju redan och den kostar pengar också där den står hemma i garaget under semestern. Och husvagnen, ja, den väljer många att hyra inför semesterresan. Men det är mycket man ska hålla i minnet när det gäller hur tung husvagn man får dra och vad körkortet gäller för. Allt det här finns sammanställt i en gratis broschyr från Trafiksäkerhetsverket. Den heter Taktik med husvagn. Där finns en hel del goda råd. Och den här broschyren, ja, den får man gratis från Trafiksäkerhetsverket. Telefonnumret dit, det ska vi ge lite längre fram i programmet. Vi har provat Citroën CX som dragbil, både i bensinversion och i dieselversion. Och vid båda proven så hade vi Solifer 5,5 meters vagn. Det är en bogeyvagn, det vill säga med fyra hjul. Citroën CX är ju en av marknadens mest lämpliga dragbilar. Och det hänger ihop med den unika gasvätskefjädringen som gör att man inte kan lasta ner vagnen. Och det är väldigt lämpligt när det handlar om husvagnskörning. Sen har vi ju karossformen. Den här vagnen är ju beräknad efter strömlinjekonstens alla regler och det gör att den blir billigare att köra och inte alls så känslig för sidvind, vilket också är viktigt när det handlar om husvagn. Också husvagnen är byggd med tanke på att vara energisnål just genom sin karossform. Och att det är ett nytänkande som verkligen spar bränslepengar åt konsumenten, det är något som vi kan visa. Ja, om vi tittar då på Citroën CX 2400 automat. Utan husvagn så drog den här bensindrivna bilen 1,3 liter per mil. Med husvagn så ökade förbrukningen till 1,4 liter per mil. Det är alltså en ökning med 1 deciliter per mil. Och det här gäller vid blandad körning. Det här ska man jämföra med andra siffror som man hör när det gäller att ha husvagn. Man säger att bensinförbrukningen fördubblas, väldigt höga siffror. Hur kan man då förklara det här som vi har kommit fram till? Ja, att den kan fördubblas eller i varje fall nästintill kan vara sant. Det där hänger ihop med formen på bilen och husvagnen. Det här ekipaget är ju väldigt strömlinjeutformat med lågt luftmotstånd och det betyder mindre bränsleförbrukning. Ju kantigare det är, ju mer bränsle tar det helt enkelt. Dieselbilar blir ju också allt vanligare och vi tyckte det var intressant att kartlägga hur dieselbilen fungerade framför en husvagn och vi tittar på motsvarande bränslesiffror där. Det är alltså Citroën CX 2500 diesel. Utan husvagn så var förbrukningen 0,8 liter per mil. Med husvagn så steg den till 1,1 liter per mil. Och i prov i högre farter, 110-120 km/h, det var prov som skedde utomlands, där mätte vi en förbrukning på 1,2 liter per mil. Ja, hur stämmer det här då? Diesel är snålare än bensin hör man, men här ökade dieselbilen mer än bensinbilen. Ja, det kanske låter ologiskt, men det hänger helt och hållet ihop med att dieselbilen med sin lägre effekt jobbar mera för att hålla den här farten uppe. Och när den är i högre belastning så tuggar den i sig mer och den drar alltså något mer. Det finns också en rad tillbehör för att spara bensin. Vi ska titta på några. Det här, Christer. Ja, det här är ju den så kallade vindavvisaren eller spoilern. Och försök på lastbilar har visat att man kan spara 5-10%. På det här ekipaget så gjorde dock spoilern ingen nytta. Och förklaringen är den att bil och husvagn redan från fabriken har gjort sådana till formen att de spar bränsle. Men hade man haft en kantigare bil och husvagn så kan spoilern ge en effekt. En, kanske 2 deciliter per mil kan man spara. Men då får du ju också vara beredd att betala de här 300 kronor som en sån här spoiler kostar. Ja, speglar på bilen måste man ha, men så här får det absolut inte se ut. Spegeln måste ut längre ifrån bilens sätt och här kan man ju heller inte öppna förardörren. Den sitter dessutom så lös att det är omöjligt att se någonting bakåt i den här spegeln. Nej, man måste ha speglar och det är också rena självbevarelsedriften att se bakåt när man kör ett sånt här stort ekipage. Här har vi två typer som vi har prövat som fungerat bra. SIPA heter det här heter AGB. Båda går lätt att montera på olika bilmodeller.
Nu har vi tittat på ett stort ekipage, men det blir vanligare med småbilar. Hur fungerar då småbilen framför husvagn? Ja, det är inte alls så tokigt. Det här är ett bra exempel på ett litet ekipage. En av Sveriges mest vanliga småbilar, Ford Fiesta, och en av de minsta husvagnarna på marknaden, jugoslaviska Adria. Det här ekipaget är faktiskt ett sparekipage på många sätt, både när det gäller inköp och ekonomi. Hur då, menar du? Ja, med husvagn så tar den här bilen, som normalt drar ungefär 0,8, inte mer än ett par deciliter till. Och det är en ganska bra siffra på en bensinbil. Och dessutom inköpspriset. Den här bilen kostar ungefär 36 000 kronor och husvagnen kostar 12 900. Du får alltså bil och husvagn till ett pris som ligger under vad du får ge för bara, ja, ska vi säga, en Volvo. Men det är inte mycket utrymme man får, eller hur? Nej, det är klart att du kan ju inte hålla någon dans in i den här vagnen inte. Men tre rejäla bäddar finns det och det finns en ordentlig köksbänk och en garderob. Men vill du för det stora utrymmet, ja, då kan du alltid skaffa ett förtält. Ja, husvagnen är populär och genast så översvämmas marknaden av olika tillbehör. Vi har plockat fram vad vi anser kan vara vettiga tillbehör, en liten provkarta. Dragkula, det måste man ha. Och då är det lika bra att välja en dragkula som ger många möjligheter. Den här är av märket Sjarr. Bland annat så har man här möjlighet att montera ett cykelställ. Det är ju inte så tokigt. Men man måste inte ha dragkula för att ha cykelställ. Här är en nyhet som har tagits fram i samarbete med Cykelfrämjandet. Den här kan monteras på alla bilar även om man inte har någon dragkula. Den fästs med ett par band som går in i bagagerummet. Ni kanske undrar vad det här är för någonting. Men ni kanske också har sett bil- och husvagnar som har pendlat så här och kanske svängt, haft råkat ut för fällknivseffekter. Det här ska hindra det. Det är en stabilisator som fästs i husvagnen och bromsar upp olika pendelrörelser. DB-stabilisator heter den här. Den kostar drygt 1000 lappen. Vi har prövat den både sommar och vintertid. Sommartid hade den ingen större effekt på det här ekipaget. Däremot visade den sig väldigt bra vintertid. Det här är en annan lösning på samma problem. Orismat, en tysk stabilisator som anpassats för svenska förhållanden. Det här är det första exemplar som vi har fått tag i Sverige. Prov vi har gjort tidigare har dock visat att den är mycket lovande. Husvagnstölder, ja, det förekommer. Det är inte alls ovanligt. Men det här kan råda bot på det. En mycket enkel låsanordning som man fäster så här. Dels kan man låsa fast husvagnen vid bilen, men också när man lämnar husvagnen så kan det kännas tryggt att ha det här låst. Då är det svårt att stjäla den. Att ett reservhjul är nödvändigt, ja, det hörde vi Börje Brandt tala om tidigare. Det ska man bara ha med sig helt enkelt. Men ungefär 500 kronor, det får man räkna med att det kostar. Torka kläder, det kan vara ett problem i husvagn. Här är ett torkställ ifrån Almoverken. Kostnad 140 kronor. Riktigt vettigt tycker vi på Trafikmagasinet. Ja, och så har Christer sammanställt några bilnyheter. Ja, Ford Fiesta har ju skördat stora försäljningsframgångar i hela Europa. Även om det är många här hemma i Sverige som tycker att den 1100-motor på 53 hästar som finns i vagnen är för liten. Men i höst så ska det bli andra takter när det gäller Ford Fiesta. Den här superfiestan som har både spoiler fram och bak, utställda hjulhus, breda däck med lättmetallfälgar och en betydligt mer påkostad inredning kommer att presenteras i september-augusti någon gång. Men trots utrustningen så är den stora nyheten på den här vagnen motorn. Det är en 1600 kubikare på hela 96 hästar och den motorn är egentligen byggd för den andra nya bilen från Ford i höst, nämligen Escort. Via smygtagna filmbilder från England så kan vi här på Trafikmagasinet presentera hur den nya, ännu hemliga Escorten ska se ut. Den kommer att tillverkas i både 3- och 5-dörrars halvkombiutförande, men också som en riktig kombivagn. Bilen blir framhjulsdriven och den har tvärställd motor. Priset då? Ja, gissningsvis någonstans kring 40 000 kronor. Förhoppningsvis under 40 för de enklare modellerna. Så ska vi uppmärksamma något så pass ovanligt som att man återintroducerat en tidigare nedlagd bilmodell i Sverige. Det handlar om den ryska bilen Vass, vars minsta modell slutade säljas för flera år sedan här hemma.
Men nu har VAS 1300 kommit tillbaka och den säljer numera så bra att det till och med har blivit leveranstider för att få en sån här vagn. Och ja, kanske inte undra på det, eftersom VAS 1300 är den billigaste, ska vi säga, riktiga bilen i Sverige. I sin standardversion kostar den nämligen inte mer än 23 800 kronor. Ja, husvagnar har det handlat om i det här programmet, men också husbilar börjar bli populära i Europa. Det är en intressant lösning, men dyrbar. Ja, en 100-150 000 får man minst betala för att få en husbil. Men här på Trafikmagasinet har vi en egen idé och tänker försöka bygga en husbil på en budget av ungefär 25 000. Så här långt har vi hunnit ännu, det vill säga bara en lastbil. Men i höst kanske vi kan se om vi har lyckats. Ja, och med det så är Trafikmagasinets sommarspecial slut. Om ni vill så ses vi igen i höst och tills dess ha en bra sommar. Hallå där, gillar du det här klippet då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Nu kör vi.